Pieza de martillo, vilken avsembolerna den här då? Implikation eller ekvivalens. Okej. Ekvivalens betyder om och endast om. Ska jag stå i rutan? Jag skulle kunna ta fram den. Okej. Två vinklar i en triangel är 60. Triangel är liksidig. Jag skulle kunna välja den. Därför att har jag två trianglar som är 60 redan, så har jag redan 120. Så 180 minus 120 grader. Så har jag bara kvar 60 och det är en liksidig triangel. Så jag kan ha två vinklar som är 60 om och endast om den triangeln är liksidig. Så det går också på ena sidan. Triangeln är liksidig om och endast om jag har två av vinklarna är 60 grader. Lådan är en kub, lådan är ett rätt block. Ska vi tänka på det sättet. Lådan är en kub. Det är sant, det är rätt block också. Men lådan är ett rätt block. Lådan är en kub. Det går inte på det här hållet. Därför att det inte alla rätt block är en kub. Men alla kub är rätt block. Så det går inte på det. Så vi har om och endast om, eller ekvivalens i A. Och vi har implikationsdel i del i B.